Jag vill också påminna mig om att du ska subscriba och gilla den här filmen, och glöm inte bort att trycka på the bell också. Och du, jag kollar på dig. Du, dig Thomas, gilla och subscriba. Nu fortsätter vi. Nu får du fan ta och hjälpa till, alltså. Ja, men vad fan, jag är ju här. Ja, det är bra. Han slår sönder något här. Han är hjälp här. Han är här. Det är bra. Ja, det är bra där. Det är så jävla bra. Ja, nu skjuter de igen. Kommer fler folk nu. Jag måste hämta mig 3 år där. Ja, jag måste ha ammo. Fan, så inget jävla ammo, för du har tagit allting. Men jag har om du behöver. Så jävla mycket folk. Och nu kommer ring fan också. Vi måste dra. Lägg benen. Lägg benen. Jag ska hämta snipern som ligger här. Här har vi en launchpad. Bra. Bra, hoppa ner och gör den. Men, ja, men vadå du? Du lägger den där och du säljer mig. Jag dör. Nej, jag har inte lagt någon. Jag har inte lagt han någon. Död. Han är död. Jag hoppas att jag kan få upp livet här nu. Det ligger jumper den där uppe. Ja, men vad fan håller du? Jävla skit. Jag fick en jumper där nu. Jag drar. Ja, du. Jag drar. Aj, ja. Du är död, ass. Är det någon där? Ja, det var en sniper. Ja, jävlar, de skjuter på mig. Höger. Fan, jag är död. Jag är död. Jag är död. Jag är så jävla död. Jag är död. Förbannade jävla skit. Han är skit, han träffar ju för fan inte. Jag fick en jumper. Förbannad. Jag säger då där, vi ska aldrig ut till det där jävla ön. Ja, men vi hann ju, för vi klarar ju för fan nu. Sniperlicious. Oh, där. Så jävla nice. Oh, där borta med. Taket, gröna huset. Gråa huset. Nu launchpaddlar de. Fick en. Bra, han är kvar på huset där, grå. Fick han. Apa! Vänster. Och se om du kan ta min och resa mig. Ah, det kommer du fan aldrig hinna. Dra vi till wingen. Åh, jävlar vad rädd jag vart. Båt. Vad är båt? Fan, vi skiter i båten. De hoppar ditåt. Skjuter på den som är högst upp. Nej. Men nu ska vi... Eller ska vi springa till ringen? Ja, vi springer till ringen. Ja, vi springer till ringen! Det gör vi. Fan, det gör vi, grabben. Nu är det bara 2 kvar. Ja, nu fick de varandra. Vi gömmer oss så att de inte... Mitt spel krascha! Nej, skämtar du eller? The application was crashed. Ja, men vad fan! Och vi har ringen på... Har du en jump pad eller? Nej. Där, högersidan.
måste röra på oss. Han har ont. Jag föll ned. En är jättelåg här. Fitta! Ovanför. Han är ute. Ja! Han tog i stormen. Ja. 10 livs. Fan för mig. 39 poäng. Det är folk här ute. Nej. Men vad fan? Jag pushar in. Men alltså va? Vette. Ja men fy fan. Att, men nej, jag fattar inte alltså. Det går inte. Fitta båda inne, ingen har sköld och där då jag. Jaha, han träffar varenda jävla skott. Amen. Han skjuter igen mig. Jag kommer dö nu. 5 HP. Han skjuter mig. Aha. Men det kommer folk bakom ju. Men alltså, varför ska det alltid komma något sneknullat helvete? Han är under där. Mm. Hur fan missar jag den? Knocken. Det är trädet. Han är träffad. Plockat skölden på honom, jag har inget HP kvar. Han är jättestor HP.
I luften. Var det bara en eller? Nej, jag dödade den andra. Mm.